Jag är inte vad man menar med religiös. Inte alls? Nej, inte det minsta. Inte på något sätt. Däremot har jag väldigt många föreställningar om andra verkligheter. Kan de flytta stolen där? Det vet Ulla. Tysta då! Tagning! Kamera! Börja! Far var, och det har jag ärvt efter honom, han var oerhört känslig för ljud. Häftiga ljud. Och dessutom så tyglade han en stor vrede någonstans. Och dessemellan så kunde han inte behärska den här vreden. Utan vi fick ganska mycket smörj, alltså vi fick ganska mycket stryk. To understand Ingmar Bergman's relationship with God, we must first understand his relationship with his father. Eric Bergman was born in 1886. He was a Lutheran minister and royal chaplain to the Swedish royal court. He was said to be incredibly strict with his son Ingmar, and so the young man who would become arguably Sweden's greatest director spent much of his youth rebelling against the church, this symbol of authority. His films reflect this attitude, the questioning of father figures and authority figures, including the most significant father and authority, God. Kan också få en upplevelse ibland av att vi är inskrivna i ett oändligt stort mönster som vi alltså inte kan analysera, som vi helt enkelt inte kan ta in och inte förstå. Man kan ana det ibland. Och när lammet bröt det 7:e inseglet uppstod i himlen en tystnad som varade vid pass en halv timme. Och de 7 änglarna som hade de 7 basunerna gjorde sig redo till att stöta i sina basuner. Själva kärnan i den filmen är en vansinnig dödsskräck. För jag gick omkring, det var ett fullkomligt lidande. Det var plågsamt för mig. Jag var fruktansvärt rädd för döden. Som allt som hade med döden att göra. Det var en fasa. Och ur den fasan och det här med atombomben som fanns och alltihopa, så steg den här historien. Det där med pesten och de här som är på väg tillbaka. Och sen då naturligtvis alltså hela den religiösa problematiken. Det här att
finns det en Gud eller finns det inte någon Gud? Jag menar, von Dinshägel svarar ju inte på den frågan. Vad blir det av oss som vill tro men inte kan? Och vad blir det av dem som varken vill eller kan tro? Varför kan jag inte döda Gud inom mig? Varför lever han vidare inom mig på ett smärtsamt och förebyggande sätt, trots att jag förbannar honom och vill vräka ut honom ur mitt hjärta? Varför är han trots allt en jäckande verklighet som jag inte kan bli kvitt? Hör du mig? Jag hör dig. Jag vill ha vetskap. Inte tro, inte antaganden, utan vetskap. Jag vill att Gud räcker mig sin hand, avtäcker sitt ansikte och talar till mig. Men han tiger. Jag ropar till honom i mörkret. Men ibland är det som det inte fanns någon där. Det kanske inte finns någon där. Men då är levandet en orimlig fasa. Ingen människa kan leva med döden för ögonen och vetskapen om alltings intighet. De flesta människor reflekterar varken över döden eller intigheten. Men en dag står du ju ändå på livets yttersta näs och ser mot mörkret. Ja, den dagen. Jag förstår vad du menar. Vi måste göra oss ett belet av vår rädsla. Och det belätet ska vi kalla för Gud. Du oroar dig. Nobody ever thought that motion pictures were a way you could actually discuss whether or not God existed. And Bergman did it. And that was quite a revelation. By any standards, it's a stunning sequence, brilliantly shot, brilliantly edited, and exemplifying the extraordinary power that the church wielded over the population in Europe at that time. And Bergman's own childhood was terribly cruel in this respect, and I think in such scenes he is purging himself and paying back a kind of revenge on that childhood, where those of you who've seen Fanny and Alexander will remember the terrible punishment meted out to the children by the very strict bishop. And that only took place at the beginning of the 20th century. So Bergman's feeling is that this very strong disciplinarian attitude of the church has continued up to our own times. Gud har sänt sin straffdom över oss. Åh! Vi ska alla förgås i den svarta döden. Ni som står där som gapande fäkreatur, och ni som sitter där i dästa självbelåtenhet, vet ni att detta kan vara er sista timma? This feeling of a God, this föreställning om en Gud. This idea about a God. Yes, this idea about a God was very unhealthy because it was a feeling of something that is perfect, that is extremely perfect, that is the most extreme perfect that exists. And in comparison, yes. To that, I always must feel like a snake, like a dirty snake. And for a human being to feel like a dirty snake is not good.
Du, hör du mig? Det säger att du varit i lag med djävulen. Varför frågar du det? Det är inte av nyfikenhet, utan av högst personliga skäl. Jag vill också möta honom. Varför? Jag vill fråga honom om Gud. Han måste ju veta. Han om någon. Du kan se honom när du vill. Hur? Men då måste du göra som jag säger. Se in i mina ögon. Nå, vad ser du? Ser du honom? Jag ser en stel skräck i dina ögon. Ingenting annat. Ingenting. Ingen. Nej. Men han är med mig överallt. Jag behöver bara räcka ut handen. Så kan jag känna hans hand. Han är hos mig nu också. Elden kommer inte att göra mig illa. Har han sagt det? Jag vet det. Har han sagt det? Jag vet det. Du måste se honom någonstans, du måste. Prästen hade ingen svårighet att se honom. Och inte knäktarna heller. De är så rädda för honom att de inte ens vågar ta i mig. Of course, if you always have the feeling that somebody is there and somebody enormously loves you, but you can't see it because the whole world around you is full of terrifying things, but still this God or Christ is marvelous, and you are a dirty snake. It is not good for your feeling. But if you feel you have to do as good as possible under these circumstances, and this love and this good doesn't exist, everything, you can explain everything, you understand everything. And that is not to fear, that is some sort of not existence. I think that's marvelous. Nej, jag vill ha det utslaget. Nu när jag har de fina kläderna. Om du får din vilja fram så gör du till slut djävulen så stor förnöjelse. Så helgonen straffade med både bölder och tandvärk. Varför talar du alltid så mycket om djävulen, mor? Aldrig gör far det. Därför att djävulen är oskuldens förförare. Han strävar efter att förgöra allt gott i sin begynnelse. Jag läser alltid mina böner, mor. The Virgin Spring, which won Bergman an Academy Award for Best Foreign Language Film of 1960, was shot in the province of Dalarna in the central region of Sweden, north of Stockholm. Dalarna is the source of many legends as well as a vivid peasant culture. Like The Seventh Seal, this film evokes the everyday life of the Middle Ages with effortless skill. Karin, played by Birgitta Pettersson, takes candles to the church, but three men rape and rob her as she travels through the forest. Karin's father, played by Max von Sydow, realizes what has happened, uproots a birch tree, cleanses himself, and exacts vengeance. Finally, he vows to build a church in atonement for his negligence, on the spot where his daughter has been killed. The religious element remains in the foreground of Bergman's work at this stage.
Du ser det. Gud, du ser det. Det oskyldiga barnets död och min hämnd. Du tillät det. Jag förstår dig inte. Jag förstår dig inte. Ändå ber jag dig nu om förlåtelse. Jag vet inget annat sätt att försona mig med mina egna händer. Jag vet inget annat sätt att leva. Jag lovar dig, Gud. Här, vid mitt enda barns döda kropp, lovar jag dig att till bot för min synd bygga dig en kyrka. Bergman himself has indicated that the welling up of the spring was not meant as simply, quote, the tidy expression of a religious miracle. He considered the scene a cathartic necessity. I didn't see how it was possible to allow the picture to end without the spring. For if the father had merely gone home, and there had been a great silence, there would have been no release for the feelings of the people of the story, nor for those of the audience. Jag kände ju alltid Jungfrukällan som ett stycke kammarmusik. Och även Så som i en spegel är det ju i högsta grad, den är ju komponerad rent kammarmusikaliskt. Alltså. Och också den här är det ju 3 satser och kolossalt begränsat personantal och där vidare. Och även motiviskt därför att det rör sig om gudsbildens förvandling genom de här 3 filmerna. I de tidigare filmerna så har jag ju liksom alltid lämnat frågan öppen. Om en Guds existens eller inte, inte sant. I Jungfrukällan så lät jag ju Gud svara, och det fick liksom folkvisan stå för, inte sant? När källan springer upp, inte sant? Men det var för mig då ett sätt att väldigt skyggt närma mig där och dokumentera min egen förvissning, min egen föreställning om en Guds verklighet, inte sant? The trilogy was a very exhausting feat for Bergman, stretching over a full 2.5 years. I think that he felt that he could abandon finally, or perhaps come to terms with the religious baggage of his past, because Bergman was, of course, the son of a pastor, a minister, who rose to become the advisor to the Queen in Sweden. And so he went around as a boy through these churches and was inured not only to religious practice but to the very strict way of life that went with it. And he spent his early part of his life completely rebelling against this, but not being able to come to terms with it. And I think in the trilogy he finally confronts these problems in a realistic setting that you and I can relate to. Through Glass Darkly is certainty achieved and Winter Light is certainty
unmasked, and the silence is really the silence of God and what he calls the negative impression. So make of that what you will, but I feel that he entered upon them knowing they'd be a trilogy. Jag kan inte leva i det här nya, pappa. Jo, du kan. Men du måste ha någonting att hålla dig till. Vad skulle det vara? En gud. Ge mig ett bevis på Gud. Du kan inte. Jo, jag kan. Men du måste höra noga på vad jag säger, Minus. Ja, jag behöver lyssna. Jag kan bara ge dig en antydan om min egen förhoppning. Till vetskapen om att kärleken existerar som något verkligt i människornas värld. Så kärleken skulle alltså vara beviset? Jag vet inte om kärleken bevisar Guds existens eller om kärleken är Gud själv. För dig är kärleken och Gud samma sak. Jag vilar min tomhet och min smutsiga hopplöshet i den tanken. Säg mer, pappa. Plötsligt förvandlas tomheten i rikedom, hopplösheten till liv. Det är som en benådning, Minus, från dödsstraff. Pappa, om det som du säger så skulle Karin vara omgiven av Gud eftersom vi älskar henne. Ja. Kan det hjälpa henne? Jag tror det. I Så som i en spegel så har du det väldigt fast manifesterat där ju kontentan och kredot är att Gud är kärleken och kärleken är Gud och alltså gudsbeviset är kärlekens verklighet, kärlekens existens som någonting verkligt i människornas värld. Och sedan här, vet du, och det är ju det ruskiga och det svåra, så har jag fått ta upp hela det problemet i den här nattvardsgästerna och få tvingats slå sönder hela den gudsbilden och som är ju liksom en sån form av trygghetssökande och har nu försökt att söka mig fram till en ännu mera bredare och distinktare och klarare gudsföreställning. Du måste förstå. Jag är ingen bra präst. Jag har trott på en orimlig, alldeles privat, faderlig Gud som visserligen älskade människorna, men mig mest av alla. Förstår du, Jonas, mitt fruktansvärda misstag? Förstår du vilken dålig präst det måste bli av en sån instängd, bortskämd, ängslig stackare? Kan du föreställa mina böner till en ekogud som gav välvilliga svar och betryggande välsignelser? Var gång jag konfronterade Gud med den verklighet jag såg blev han ful, vederstygglig, en spindelgud, ett monstrum. Det var ju därför som jag skyddade honom för liv och ljus. Jag tryckte honom in till mig i mörkret och ensamheten. Vad kände du så nödvändigt att slå sönder den gudsbilden som finns i så som Ja, det kan du ju tänka dig själv. Alltså att det gör jag ju här faktiskt ganska påtagligt. Jag menar, fiskaren kommer med sin skräck för kineserna och deras latenta krigshot. Inte sant? Och jag menar, om du har en sån man som sitter mitt emot dig så har du ju väldigt svårt att till honom säga jag var nu inte orolig för kineserna, för Gud är kärleken och jag menar, var trygg därför att kärleken är i alla fall det väsentliga och det existerar ju på jorden som någonting verkligt. Kan du säga att det liksom var för snäv gudsbild och som bara var baserad på trygghet? Jag tycker det alltså. Och det kändes så i alla fall mer och mer undan för undan. Trygghet i vilken mening som barn? Ja, just det. Så
Alltså, och där har jag fått göra rent hus med en själv också, väldigt smärtsamt förresten, med en gammal gudsföreställning just med fadersguden. Ett far-son-förhållande på något sätt, en suggestion, självsuggestionsgud, en trygghetsgud, inte sant? Och där har jag fått göra väldigt sträng räfst med hela det begreppet. Och det är ju liksom det som den här filmen djupast rör sig. Om det är så att Gud inte finns, vad gör det för skillnad? Livet blir begripligt. Vilken lättnad. Döden blir ett utslocknande. En upplösning av kropp och själ. Människornas grymhet, deras ensamhet, deras rädsla. Allt blir självklart genomlyst. Det obegripliga lidandet behöver inte förklaras. Det finns ingen skapare. Ingen upphållare. Ingen tanke. Gud. Varför har du övergivit mig? Slowly I have lost this feeling of terrifying contactlessness and loneliness, and I don't feel lonely anymore. I will try to create here and now. Yeah. And yet when one sees your films, which are being made in this state of bliss, they are still, as the average viewer would see them, pessimistic films about lonely people. Isn't that so? Yes, I think the conditions of the human beings, of mankind, don't make you happy. But you have so many things of relations, of contact with human beings, and so I think that is important. Thomas, jag har aldrig trott på din tro. Huvudorsaken har naturligtvis varit att jag själv aldrig har plågats av några religiösa anfäktelser. Jag växte upp i en okristen familj med massor av värme och ömhet och sammanhållning och glädje. Gud och Kristus existerade inte, annat än som vaga begrepp. När jag kom i kontakt med din tro föreföll den mig dunkel och neurotisk. På något sätt grymt känsloladdad och primitiv. Det var särskilt en sak som jag absolut inte förstod. Och det var din besynnerliga likgiltighet inför Jesus Kristus. Ja, om jag schematiserar så tycker jag då liksom i din första period i alla filmerna så fanns det hela upproret mot auktoriteter, mot fäder utav olika slag och i religiösa sammanhang. Sen har vi en lång sekvens med en försoning med smultronstället och alla där det är där du så att säga alltså accepterat då den faderliga trygga gudsbilden. Ja, just det. Ja, det gällde ju först att göra det. Ja. Det gällde ju det var ju naturligtvis så den vägen det gick, att först så opponerade man mot fadersbilden och sedan accepterade man den alltså. Och sedan gällde det ju att ställa den alldeles lugnt åt sidan, att inte göra någon sorts kalkera fadersbilden och gudsbilden på varandra. Det var far och mor som ville att jag skulle bli präst. In the silence,
You have an almost acceptance that the world is shorn of faith, it's shorn of religion, and this mysterious city and hotel where the action unfolds has very few elements of traditional religion or faith in them. In the film, there are only two women, a mother and an aunt, who take care of Johann. The father is gone, meaning God is gone. God is dead, and this is who is left. The two women make do with what they have, and the boy does his best to assert his independence. He is being resigned to the end of faith. The Silence addresses theological issues far less explicitly than the previous two films, but that allows it greater room to spotlight modernity in general. It looks at life after belief, examining the ideology of secular institutions. There is a gradual removal, I think, by the end of The Silence, of the traditional Christian tenets which Bergman had referred to in so many films, whether it was The Virgin Spring and The Seventh Seal, or even Magician, and of course in Winter Light. By the end of the trilogy, he has really cleansed himself of this baggage which came to him from his strict upbringing in a Lutheran pastor's household. Bergman once wrote, "These three films deal with reduction. Through a Glass Darkly conquered certainty. Winter Light penetrated certainty. The Silence, God's silence, the negative imprint. Therefore they constitute a trilogy." Tror farbror Jakob på Gud? Säg inte ordet Gud. Säg det heliga. I varje människa finns det heliga. Människans helighet. Så allt annat är attribut, utklädslar, manifestationer, tilltag. Du kan aldrig räkna ut eller fånga människans helighet. Samtidigt så är det någonting att hålla sig till. Någonting alldeles konkret in i döden. Vad som därefter sker, det är fördolt. Det är bara diktarna och musikerna och helgonen som har räckt att spegla, där vi kan skönja det ofattbara. De har sett och vetat och förstått. Inte helt, men i skärvor. För mig så är det trösterikt att tänka på människans helhet. Ja, vi har ju pratat en hel del om den religiösa problematiken i min produktion. Och vi borde ju egentligen försöka att koncentrera det. Och nu tycker jag ju det att mycket bättre än om jag sitter här och försöker stammande förklara det, så tycker jag att biskopen här har formulerat sig väldigt bra. Därför att han säger precis det jag upplever. Att vi ska inte tala om Gud, utan vi ska tala om det heliga i människan. Och att genom musikerna, profeterna och helgona så har vi fått upplysningar om andra världar.